Foto Dianarens eller TT NTB Scanpix fotboll 9 mars 2018 klockan 9.06. Rapparen dam så hoppades bli Belgiens eget ges under VM. Men efter kritik om kvinnofientliga texter och massiv kritik från sponsorer och ministrar nu har det belgiska förbundet bestämt att man istället ska komma till VM utan en egen VM-låt. Vi tar detta som en värdefull lektion, säger belgiska förbundet i ett pressmeddelande efter att länge ha stått bakom Damso, enligt Het Last News. Vi hänger med Ciao, Ciao Italia, och när vi gräver guld i USA är några klassiska svenska VM-låtar som blivit förknippade med somrar med både framgång och misslyckanden. Traditionen att åka till mästerskap med en speciell VM-låt finns på många andra ställen runt om i världen, men skulle Belgien lyckas i Ryssland i sommar kommer de röda jävlarna att göra det utan en egen hymn. Kritik från ministerhåll igår meddelande det belgiska förbundet att man bryter allt samarbete med rapparen Damso som skulle göra låten. Beskedet kommer efter en våg av kritik från sponsorer och hela vägen upp till den belgiska regeringen Damsos kvinnofientliga texter ifrågasatts. Jag kan bara inte tänka mig att fotbollsförbundet vill förena landslagets varumärke med detta, menade jämställdhetsminister Suhal Demir i Het Last News, enligt Fotbollskanalen. Förbundet försvarade länge valet av Damso, men efter att förbundets största sponsorer fördömt valet kom igår beskedet att Belgien står utan VM-låt. Vi tar verkligen detta som en viktig och värdefull lektion för framtiden och som en uppmuntran att sprida våra positiva värden med ännu mer övertygelse, skriver förbundet. Så lottades fotbolls-VM-grupperna och spelschemat 00-309 mars 2018 klockan 9.06. Artikeln handlar om